hissat på traktoren. Hissat. Jag vill inte blöta ner mina skor. Eller ska jag? Nu är vi på väg upp till Vaggeryd. Simon Andersson och jag, Sebastian Davidsson. Jag har jobbat och det har också Simon gjort. Men nu ska vi åka upp och lyfta vikter och David i Vaggeryd. Vi ska köra bänkpress. Vi ska köra ok och vi ska köra sten i tanken. Och det regnar mycket ute nu, men det har vi inte ont av nu. När vi sitter i bilen. Och inte när vi är på gymmet heller. Så kommer det se ut. Så får vi se vad som händer här nu. Får vi se hur det här går. Hej på dig! Hej på dig!
Ha med stenarna där, ja. Some people train to get pretty. I just train to be the strongest man there is. And then again, I'm already pretty. Vill du se mig göra det här eller? Jag kör rå idag. No belt. Men! Åh! Oh. Åh! Oh. Åh! Oh. Kom igen nu! Hej! Välkomna! Stenarna, de är ju rätt jävliga att rulla. Stenarna kan ju rulla och sådär ju. Så. Det går bra på dörren. Det kommer lite stenar då.